Hallå, mitt namn är Magnus Rosén. Jag är musiker och spelat 35 år. Faktiskt mer eller mindre över hela världen. Idag så är det kultur möter industrin. Och det kan man ju undra vad det är för någonting. Jo, det är ett möte där man samarbetar och befruktar industrin i kultur och kultur med industrin. Det börjar med att man sätter sig i en paddabåt utanför operan. Och så åker man sakta men säkert mot Götaverken. När man närmar sig Götaverken så får man höra saxofonspel och trombonspel, dansande lyftkranar och sprutande boxerbåtar. Det är inledningen på kvällens show. Det som vi gör nu, det är riggning. Vi har kört in 2 splitter nya Volvo långtradare. Och vi håller på att lägga ett golv så folk inte snubblar helt enkelt. För det är massa hård i de här stora järnbänkarna som ligger här. Ljudet börjar riggas sakta men säkert. Det ska riggas moving lights, laser, rökmaskiner etc. Denna kvällen innehåller opera, klassisk musik, meditation, solobasspel och rock av mitt nya rockband Glam. Och inte nog med det, hela arrangemanget öppnas av kaptenen för hela hamnen. Med kaptensmussa och kostym. Det är en fin öppning, annorlunda. Så idag är det en annorlunda dag och en annorlunda kväll. Thank you.